Men att höger och så tillbaka till Novakovic, skjuter i! Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel Kärnström. Det är Kärnström som får göra det. Oh, det är 3-3. Det är helt fantastiskt alltså. Sektionen och Djurgården på den södra. Och här ser ni själva de tifo-arrangemangen som respektive lag bygger på och bjuder på. Jag såg att det stod AIK i alla fall i stora vita bokstäver i det gulsvarta tifo som AIK-supporterna ger från norra sektionen. Och dessutom ena långsidan med också i tifo-arbetet för AIKs del som har hemmamatch. Djurgården bygger mycket på blåränderna förstås. Och x antal flaggor i de ljusa och mörka blå färgerna med ett Djurgårdsmärke inbäddat. Där har ni den östra sidan på Råsunda som är nästintill uteslutande såld för hemmalaget i matchen, vilket är AIK. Det är en helt konfettifri inramning kan vi konstatera, men ändå mäktig. Ja, visst är det det. Och det är ju fantastiskt att få vara spelare i såna här sammanhang, och jag tror nästan de här derbymatcherna och den karaktär som bildas och den stämning som bildas ibland slår EM-kvalmatcher. För här är det verkligen patriotism på sin spets. Det är mycket känslor i svall förstås. En av de här supportergrupperna kommer imorgon gå till jobbet allihopa i sina matchtröjor, medan den andra kommer sjukskriva sig. Det är väl ungefär de förutsättningarna som är. Nu briserar x antal gula. Jag tänkte säga rökgranater, men det vet jag inte om det är. Men det kommer i alla fall innebära att Arno Tommy får lite svårt, liksom vi andra, och se vad som händer i inledningen på matchen. Och det väller upp ifrån den norra sidan, ifrån AIK-klackens sida. Och det kommer att vara ganska så ordentligt rökigt in i arenan, åtminstone vad ser det visuella. Det är alltså så i samband med derbymatcher att UEFA-presidenten Lennart Johansson här med fru Lola alltid nästan till på plats, i alla fall när han som AIK spelar. Och det är så i samband med derbyfighter att hemmalaget får 75% av arenan och bortalaget, i det här fallet Djurgården, får ena kortsidan. Och Djurgården har den södra kortsidan. När det sen blir returmöte så kommer det hela att vända, och då får Djurgården 75% av supportersympatierna. Manidis gör det där väldigt bra. Elmander, en bra djupledslöpning och en strålande räddning av Håkan Svensson. Boboav, en härlig undanglidning. Kärnström med Stefanidis i ryggen, och Kärnström får inte undan bollen. Det är 1-0 till Djurgården. Är det nej, jag tror han har blåst frispark för knuff på Babi Stefanidis, att han knuffar Kärnström. Aning. Henriksson, vänsterinlägg att vänta, nej. Källström, Vovoa mot Corneliusson. Samuel Vovoa. Han kommer runt. Och det är 1-0 i sista sekunderna av Johan Elmander. Ja, det är fantastiskt individuella prestationer som Djurgården bjuder på här. Nu är det Samuel Vovoa då som nere på kortlinjen utför ett riktigt konstnummer. Kim Källström eller Johan Arne. Vi tippar väl på Källström ändå. Det blir Johan Arning. Ja, ingen dum alternativ heller, det såg vi ju. Ja, det är bra. Det är så bra som det blir 2-0 genom Kim Källström. Kim Källström gör 2-0. AIK-försvaret kom inte åt den där bollen som lite slumpartat hamnade framför fötterna på Källström. Andreas Johansson, samtidigt som Arning fick sen smäll. Fortsätt spela sig Ringvarsson. Elmander, 3-0 till Djurgården. Johan Elmander. Ja, det är ju fantastiskt härligt anfallsspel som Djurgården har. Det är som flykt över det, och man är så klar över vad man ska göra. Två mål av Johan Elmander, ett mål av Kim Källström. Djurgårdens två göteborgare har presenterat sig på nytt. Andreas Andersson. Bra inlägg. Och där kommer avslutningen, och det är mål.
Ja, det är en perfekt avslutning av Mats Rubat som i övrigt har varit ganska anonym i den här matchen tycker jag. Men den här, bra nedtagning och distinkt avslutning. Högerfoten, Mats Rubat. Här får han ju god tid på sig att måta in sig också. Ett, tre med 12 minuter kvar att spela. Väldigt fint inlägg av Andreas. Ja, det är fint. Andreas tittar upp här och slår ett fint inlägg. Och där får ju Mats Rubat väldigt god tid på sig där ute. Lite slarvig markering hos Djurgårdsförsvaret. Men en härlig avslutning. Mats Rubat alltså målskytt igen. Han har ju börjat göra mål här på sistone. Hans fjärde allsvenska mål den här säsongen. Aning. Andreas Johansson. Mera aning. Rask. Det är bra gjort. Vänder bort Beauvoir. Hittar inläggsläge på nytt. Och där Andreas Isaksson och Rubat. Rubat snurrar runt och gör det väldigt bra. Och det är 3-2 och det är Ishizaki. Ja, det blir spänning in i det sista. Det blir spänning in i det sista. Det är inte alls vad Djurgården hade räknat med för ett antal minuter sedan när man gjorde 3-0. Men man har slappnat av lite grann samtidigt som AIK har chansat lite grann. Och nu är det verkligen spänning in i det sista. Andreas Andersson med det första inlägget igen och ett mycket bra inlägg. Och så Rubat som ju gör det väldigt bra när han går ner till kortlinjen igen. Och får in bollen till Stefan Ishizaki. Och det är 2-3. Med AIK i ögon sett. Det var 3-0 till Djurgården bara för 7-8 minuter sedan. Ja. Richard Mani. Det är naturligtvis en härlig chans AIK får nu att till och med ta poäng. Att punktera den Elmander där med sitt tredje mål för kvällen. Rubat med sin fina teknik. Kärnström med sitt fina inlägg. Ja då! Det är 3-3! Ja, det är maken. Det är ju helt fantastiskt alltså. Helt otroligt. Vilket inhopp! Ajorinde! 3-3 på övertid i den andra halvleken. Första övertidsminuten av tre. Samuel Ajorinde. AIK har kommit från 0-3 till 3-3. Och det är närmast osannolikt. Ja, det är chockartat måste jag säga. Det har varit i stort sett utspelat här under en period. Så har man rest sig och haft marginalerna med sig. Men man har verkligen kämpat för det. Och vi ser här då Daniel Tjernström gör sitt yttersta för att komma ner och få ett inlägg. Och så vilken härlig avslutning. Nicken från Ajorinde. Vilket häng. Det är ingen stor spelare det där. Men han går rakt upp i luften och knoppar in 3-3 på ett underbart sätt. Och undra på att Mani får glädje snabbt. Men i fotboll är allt möjligt. Ja, det är tydligt det. Och som sagt, när de två Stockholmslagen, AIK och Djurgården, tar poäng av varandra. Ja, då blir Hammarby, det tredje Stockholmslaget, kvar i serieledning. Zoran Lukic är tydligen upprörd på något. Lugnas ner av AIK-spelarna. Lukic, Djurgårdsledaren alltså. Har ju ett tätt temperament. What did you think when it was 3-0? I always thought we'd come back, of course. Did you really? No, not at that time. But you know, I think our players have shown just what we're about this evening. Courage. You know, absolutely fantastic spirit. And, you know, never say die attitude. Yeah, for sure, there were times they were better than us. But, you know, you cannot buy spirit. And we've got it in abundance. What was the key to the point? What was it, the courage? I think it was courage, good play, and never say die attitude. You know, you can never keep these players down. They're absolutely fantastic. Congratulations. Thank you. Tommy.